Hej, välkomna tillbaka till min kanal. Idag är det dags för en ny Beauty SOS. Alltså en video där vi går igenom en specifik skönhetsprodukt. Och jag ska berätta så mycket som jag bara vet om just den produkten. För att ibland är det ju svårt att veta vad någonting är till för. Vad man ska göra med det, hur det används, vilken man ska välja och så vidare. Och jag kommer idag att prata om något som kallas för treatment pads. Och det är då en produkt som kommer antingen färdigpaketerad i singlar. Och så får man flera singlar då i en större förpackning. Eller så är det en burk med bomullspads i. Och de är då färdiga att använda. De ligger redan i sin produkt. Jag har två stycken specifika att visa, och för ni som har tittat mina videos innan, ni har sett de här innan, för jag visade dem i en haul-video som jag kan länka till där nere. Men då är det High Definition Radiance Peel Pads från Elizabeth Arden, som är en starkt pilande produkt. Och sen har vi då Exuvian Skin Rise Bionic Tonic. Och vad dessa då gör, det är att de kommer engångsförpackade, dränkta i sin hudvårdsprodukt, och du behöver bara använda en pad åt gången. De ligger liksom i en burk och det kommer med en liten pad så här, och så ska du då använda den över ditt ansikte och även hals kan man ta ner. Och de här treatment pads har ju olika funktioner. Dessa som jag har här är pilande och återfuktande. Men det finns också de som kommer singelförpackade, som är en stor mask som man liksom lägger över hela ansiktet, så är det då hål för ögon och näsa. Och jag har ingen sån idag att visa, men det finns en från märket Declior. Och den är jag jättesugen på att testa. Så jag kommer ändå länka den där nere ifall någon av er skulle vara sugna på att också titta på den. Men jag kan inte recensera den, för jag har inte använt den själv. Och så kommer det mindre, som man bara sätter precis under ögonen. Som då är en treatment pad som ska återfukta och plumpa upp under ögonen. Och det är ofta där som det kan bli liksom lite trött och hängigt. Huden runt ögonen är så himla känslig, så det är den som väldigt starkt kan påverkas av stress, för lite sömn, rökning och vad det kan vara. Och då gör man som så att antingen kommer de i såna här pads som du bara ska svepa över ansiktet. Eller så kommer de som en behandling, och då ska du liksom sätta på det över ansiktet eller under ögonen. Och de här ansiktsmaskerna eller face sheets kommer antingen som en hel eller som en halv, att du lägger en ovanpå och en under. Och sen ska de då sitta på och verka under då angiven tid. Det kan vara cirka 10-15 minuter. Det som jag älskar med sådana här treatment pads, det är att du inte slösar på produkt. Du använder inte för mycket. Du lägger inte på ett för tjockt lager ansiktsmask eller vad det nu kan vara. Dränker din bomullspad i för mycket vätska. Utan du får en perfekt doserad produkt. Och det är ju skonsamt kanske för plånboken om man har en tendens att ta för mycket. En annan fördel är att de är ju singelförpackade, många av de här produkterna. Och det gör att de håller sig hygieniska väldigt mycket längre. Om du har en ansiktsmask som du hela tiden ska ner och gräva i om och om igen, så kan det ju bli ohygieniskt om du inte helt renar fingrarna. Här får du alltid, liksom, du plockar upp en singelförpackad och den är alltid fräsch. Det gör också att produkten inte hinner torka ut om du inte använder det så regelbundet. De är också lätta att ta med sig, för du behöver ju inte släppa med en hel tub ansiktsmask eller en burk ansiktsmask när du ska resa eller iväg någonstans, utan du bara tar en sån ner i din necessär och liksom out the door. Jättepraktiskt tycker jag. Sen har jag hört, men dock inte sett, att det också finns singelförpackade nagellackborttagningsmedelstussar. Så du öppnar en sån liten och så stoppar man liksom ner fingret, och sen så är det som en liten fingervante som rubbar av ditt nagellack. Det är också praktiskt att ta med sig om man ska på semester och inte vill släppa med sig en hel sån stor burk. Och som sagt, tillbaka till dessa. Jag
är så glad i dessa, jag älskar dem. Och det som jag tycker så mycket om, det är förutom att huden blir len och återfuktad. Och den här från Elisabeth A, den är ju en starkt pilande produkt som jag använder kanske varannan var tredje dag på kvällen. Och, men när man vaknar på morgonen så har man en helt annan lyster och jättemjuk och liksom akne och sånt har lagt sig lite. Men så förutom att det är liksom bra produkter så är det också det här som jag tjatar så mycket om men älskar. Och det är den här känslan man vill åt. Att det är det här spaiga, härliga och de här hela ansiktssheetsen som man lägger på. Jag har testat det någon gång och det var alltså... Det var som att man hade gått och fått en ansiktsmask. Nej, en ansiktsbehandling menar jag. Och det som man måste tänka på. För de här kan vara rätt pricey. Jag har inte i huvudet vad de här från Declior kostar. Men jag kommer ändå länka till det. Man kan ju tycka att det är väldigt dyrt. Men en sån face sheet är alltså, tycker jag, nästan som en ansiktsbehandling. Det verkligen så här plumpar upp och gör huden jättehärlig. Och vad kostar ansiktsbehandling? 5, 6, 700 kronor uppåt. Det är ju rätt pricey. Och har man då inte tid eller råd eller möjlighet att komma iväg på en sån. Så tycker jag det är fantastiskt att ha den här produkten hemma. Att lägga på, få de här liksom 10-15 minuterna och sen är det klart. Och du har fått en sån här omedelbart härlig effekt på huden. Och det är också någonting tycker jag med att använda andra produkter än man är van vid. Hur ska jag förklara att det jag gillar till exempel när jag använder denna, det är att jag känner att jag gör mer för min hud än om jag bara skulle liksom göra min vanliga tvätt och så toner och ansiktskräm. Utan jag känner att det blir liksom nästan som att jag gör så här mini ansiktsbehandling hemma. Och det är det här man duttar och pluttar i sina burkar och det är härligt. Så att, ja, det finns många anledningar att älska treatment pads. Men framförallt, de är hygieniska. De är på ett visst sätt ekonomiska. Du slösar inte din produkt. De håller sig fräschare längre. Det är en härligt spaig grej att göra mot dig själv. När du vill unna dig en liksom härlig avslappnande stund. De är effektiva och kommer från, i de här fallen som jag har nämnt, från väldigt bra och välrenommerade hudvårdsmärken. Så det här var lite kort om treatment pads. Jag kommer som sagt att vilja testa den här från Declior. Jag kommer också länka till en ögonmask, eller man ska säga, från Bliss. Som jag inte heller har testat, men som jag vet då är tillgänglig i Sverige. Och då är det en sån som man bara lägger precis här under ögonen för att plumpa upp. Så jag kommer också länka till den där nere. Om du har förslag på en Beauty SOS som du skulle vilja se, så säg bara till. I pipeline framöver har vi en på knalliga läppar. Beauty SOS på det. Och vi har också en Beauty SOS coming up om concealers. Men har du någonting annat över det, så säg bara till. Tack för att du tittade och ha en fortsatt trevlig dag. Hej då!